Om man vill ta en boll. Då kan man kasta där, för då har du mig. Ye milan tha, pata nahi iski date abhi hai ki chala gaya hai iska. Theek hai, dekhta hu. Pappa, om man kastar där, då blir det farligt. Ja, då blir det lite farligt, ja. Precis. Put. Doodle nahi kaha ga put mera, doodle ball. Nahi? Nahi? Nahi?